kvinnor typ ringer flera år hemma kanske med barnen som hemmamammor. Då blir det där tröskeln att stiga till inom arbetslivet till exempel högre än för männen. Språkkunskaperna är inte lika bra då och inte skaffar man sig själv någon arbetserfarenhet heller då eller utbildning. Och sen så om man nu stannar hemma, man kanske vill göra det eller inte vill, men oavsett hur det är så kan inte vi inkludera de kvinnorna i våra verksamheter och inte heller så kan vi göra oss bekanta för de kvinnorna. Jag tror det är en av anledningarna.